mamma mu. Berätta om mamma mu när hon, eller när kråkan ser den där kojan. Hon träffar bubben bara. I trädet, ja. Kan man inte kalla för koja. Det kan man inte kalla för koja. Nej, vad var det de hade släpat upp i trädet? Koja! Vad var det för någonting han sa, kråkan? Man kan inte få bubben bara i trädet. Nej.